Det går att skapa en omröstning eller ett quiz i ett pågående möte i Zoom. Jag rekommenderar dock att du gör det via webbplatsen. Högskolan Kristianstad har en egen instans av Zoom och det är hkr-sc.zoom.us. Om ditt språk är på något annat än svenska och du vill ändå kunna hänga med mig här så kan du bara scrolla allra längst ner på sidan och ändra språket där. Om du vill lägga in en omröstning eller ett quiz som är för ett specifikt möte, till exempel ett kommande seminarium eller för ditt personliga mötesrum, så går du in i det mötet och lägger in omröstningen där. Om du däremot vill skapa en omröstning eller ett quiz som är återanvändbart i flera möten, så att du kan komma åt det i vilket möte som helst, så går du istället in under enkäter och omröstningar och quiz. De frågetyper som finns är enval, flerval, matchande, rangordning. Sen finns det några textsvar, fyll i tomt fält och en betygssättning som är ungefär som en skala. Nu kommer jag låta filmen rulla väldigt snabbt för att jag ska skapa ett exempel på omröstning med alla dessa frågetyper. Sen ska jag visa hur det ser ut inuti Zoom. Då var det klart. Då är det bara för mig att sätta ett bra namn på det. Jag kallar det för omröstning än så länge. En sak som kan vara bra att nämna är att om du vill göra det här till ett quiz så klickar du här. Och sen handlar det egentligen bara om att ställa in rätt svar på varje fråga. Och då har du gjort det till ett quiz. Det ska jag inte göra nu. Istället ska jag starta ett Zoom-möte och starta den här omröstningen så att du ser hur det ser ut när man gör det som värd. Nu kan alla deltagare i mötet svara på dina frågor och du ser hur resultaten ändras direkt på denna sida. Och när du ser att alla deltagare är färdiga så kan du klicka på avsluta omröstningen och därefter kan du dela resultatet. Det innebär att du visar alla deltagare hur de har röstat. Och slutligen kan du stoppa delningen för att stänga ner själva omröstningen. Om du skapar en omröstning eller ett quiz via ett möte så når du bara det via det specifika mötet. Om du däremot går via enkäter och skapar en omröstning eller ett quiz så når du det i alla dina möten. Du kanske har sett att jag hoppade över den funktionen som kallas för enkäter. Enkäter är alltså formulär som deltagare kan svara på efter ett genomfört Zoom-möte. Den funktionen har inte vi, tyvärr. Istället rekommenderar jag Office Forms. Forms hittar du antingen via Green Room eller via din online-mail, mail.hkr.se, de 9 prickarna, och där får du leta efter Forms. Då är det möjligt att skapa ett formulär som deltagare kan svara på efter ett genomfört möte, bara genom att du delar ut en länk. Lycka till!